Hej och välkomna till Sundhult! Idag så har vi en väldigt viktig film här för er som gillar vår kanal. För jag tänkte berätta lite om skillnaden mellan komplexa och komplicerade system och varför det är viktigt för oss här i Sundhult. Ja, jag körde fram fossilbilen. Eller fossilbilen kanske fel att säga här, för vi kör den på HVO. Vilket är ett mer cirkulärt bränsle än den fossila dieseln. Som vi låser upp kol från marken och släpper ut i luften. HVO är inte alltid bra, men vi kan i alla fall se en snabbare livscykel på kolet där. Att cirkulera kolet. Det är fortfarande en förbränningsmotor så den släpper ut koldioxid. Men bränslet är inte fossilt. Vi släpper inte ut fossilt koldioxid i alla fall. Men jag har plockat fram den här bilen när jag ska förklara vad ett komplicerat system är och ett komplext system är. För här under så har vi någonting som kan beskriva det komplicerade systemet massa kugghjul, fysik, mekaniska grejer som rör sig och så. Tänk dig att du har en svart låda och du stoppar in någonting i lådan. Och så händer det saker i den här svarta lådan här. Och du får ut ett resultat på andra sidan som du vet vad det är. Du får vad du förväntar dig. Du stoppar in en sak och får ut vad du förväntar dig. Hela tiden samma sak. Du vet precis vad som händer i den här lådan. Kugghjulen, ja, i det här fallet så är det då kanske eh, kolvar och ventiler och sånt som rör sig i det här systemet. Visserligen datorstyrt, för en datorstyrd process är också komplicerad. Vi stoppar in ett antal givna styrsignaler i ena sidan och får ett resultat på andra sidan. Och Det är ju så med moderna motorer, så här är det både mekanik, elektronik, datorkraft som styr den här motorn. Men det är hela tiden så att givna signaler till den här ger en given utsignal som vi kan förutse hela tiden. Och det är ett komplicerat system. Ett komplext system. Då blir det så att om vi stoppar in signaler i den här så finns det en egen vilja i den svarta lådan som inte jag kan styra över. Vilket betyder att jag får ut andra signaler här än kanske det jag förväntar mig. Framförallt så är det så att om jag stoppar in ett antal givna signaler här så kan det sippra ut andra saker som jag inte förväntade mig skulle hända. Oväntade saker som sipprar ut åt sidorna och påverkar någonting annat. Men om jag har fokus på att jag stoppar in givna signaler och får ut ett väntat resultat så kan det vara så att jag får det någorlunda. Men jag ser inte det som händer vid sidan om. Ett komplext system det kan vi jämföra mer med eh, vädret. Helt plötsligt så har det blivit en massa snö här igen. Och visst är det så att vi suckar över meteorologerna allt som oftast. Att de kan ju knappt tala om vilket väder det är just nu för tillfället. Men det beror ju på att vädret styrs av så många olika parametrar. Det är vindar, och det är vattentemperaturer och hur molnen kommer. och Ofantligt massa grejer som påverkar det systemet. Inte minst lokalt så kan det ju vara väldigt skillnad bara på vår gård på olika ställen vad det är för olika temperaturer. Och olika temperaturer ger påverkan på olika luftströmmar och så. så att Ja, och Det där det är ju en del av det ekologiska systemet och det ekologiska systemet är komplext. Och ni som brukar titta på den här kanalen vet ju om att vi talar om det komplexa ekosystemet och att vi försöker förhålla oss till det hela tiden. Ett annat exempel på det här det är om det kommer fåglar som flyger och rör sig i en stor flock. Ni har säkert sett det när det kommer en sån här stor, jättestor flock med fåglar när de ska flytta. Varje fågel har en egen vilja men tillsammans så förhåller de sig till varandra med ett jämnt avstånd och så i den här flocken. Och Den rör sig i och för sig slumpmässigt beroende på var varje fågel vill ta vägen. Och Det där är ett exempel på det ekologiska systemet med en massa egen vilja. Och Vi kan inte Se, vi kan inte veta exakt var den här fågelflocken kommer att ta vägen. Däremot så kan vi upptäcka mönster. Vi kan se ungefär, ta fram matematiska modeller, hur det borde bli när de här fåglarna flyger omkring. Och Det är det vi kan se i ekosystemet. Det är därför vi gör saker på våra marker. Till exempel säggplöjningen som ni har sett härifrån Sundhult. Där vi har provat att göra vinterbetning eller bale grazing. Sätta ut balar på, på vintern för att se vad som händer. Vi har provat att plöja och göra andra saker och se vad det har gett för effekt. Men det har inte gett rätt effekter mot det vi vill. Däremot så har vi sett att just på den biten så har det fungerat med bale grazing. Då. Sen är det inte säkert att det fungerar på ett annat ställe, för marken är ju så unik. Varje matsked av jord innehåller lika mycket bakterier och mikroliv som det är människor på hela jorden. Och Det är klart att varje av dem har en någorlunda egen vilja så att säga. De gör agerar. Själva. Och i den där matskeden så finns det också kilometer med svamptrådar i, i den här matskeden. Och då när vi tänker på en hel åker med sådana här svampar och bakterier och så, så är det klart att det påverkar hela tiden. Och det är ju i och sig inte bara på våra lantbruksmarker eller jordbruksmarker. Skogen är ju också ett ekosystem. Sedan har vi ju påverkat det med, på många ställen där vi har planterat monokultur. Och vi ser ju på marken att det är inte är mycket fotosyntes. Och Fotosyntesen behövs ju för att mikrolivet i marken ska nå sin fulla potential. Så där kanske vi måste tänka om och ta andra beslut för att få igång mikrolivet i marken. Och Det är ju det, att ta beslut. Det är ju lätt att ta beslut om vi vet att den given uppsättning av inparametrar ger någonting givet ut. Men så är det ju inte. Speciellt inte när vi ska ta beslut tillsammans med familjen och överhuvudtaget när människor är inblandade också. För där finns ju en vilja för, från varje människa. Hur tar vi då beslut här i Sundhult och andra som jobbar på det här sättet? Vi arbetar med ett beslutsramverk som kallas för Holistic Management. Som hjälper till att ge stöd i att ta beslut när man har sådana här komplexa system att förhålla sig till. Som ekosystemet, som en grupp av människor och mycket annat. Där olika saker har olika viljor. Så att det vi stoppar in i den svarta lådan plötsligt kan röra sig och sippra ut åt olika kanter och olika håll och ge olika effekter. Som att när vi förbränner fossilt bränsle i en förbränningsmotor helt plötsligt får ökad andel koldioxid i atmosfären och behöver förhålla oss till det. Det var ingenting man tänkte på när man gjorde de första förbränningsmotorerna. Och det var ingenting man analyserade och tittade speciellt noga på. Utan man använde den här tekniken och fick igång det. Och Det är ju det som många gör. Att använder eh, mekanik som, som en mall när vi jobbar med ekosystemet. Det är bara att se på de här inomhusodlingarna man gör. Då plockar vi delar ifrån en grönsak eller någonting som vi vill odla inomhus. Och så lägger vi det vi tror är de givna parametrarna för att få ett växterna och grönsakerna att få ett givet resultat så att vi får de bästa grönsakerna. Men då plockar vi ur det ur sitt totala sammanhang och försöker påverka med egna ingångssignaler istället för att nyttja resurserna som finns i ekosystemet. De resursnåla funktionerna. För det är ju så. Grönt klorofyll ger fotosyntes som tar solenergin ner och arbetar för oss i marken och i träden och överallt och skapar, hämtar näring i någonting som har utvecklats under lång tid och blivit väldigt resurssnålt. Det är därför det har överlevt. Det är kanske där vi ska titta. Så nej, jag fortsätter nog med att använda Holistic Management som beslutsramverk. Ja. Så kan vi väl sammanfatta det. De komplicerade systemen. Det är där vi vet att om vi stoppar in någonting så får vi ut ett givet resultat. En dator, ett styrsystem där vi stoppar in styrsignaler och sånt. Eller skriver in en text och får ut någonting på andra sidan. Eller motor, kugghjul, någonting som rör sig. Någonting vi staplar på andra bygger hus eller vad det nu kan vara. Givet in givet ut. Medan här på den andra sidan så har vi de komplexa systemen. Ekosystemet med djuren, växterna, mikrolivet, Solen, allting som hela tiden rör sig. Men måste förhålla sig till varandra. Men vi vet inte vad som händer när vi gör någonting. Vi vet bara det att gör vi någonting mot ekosystemet så får vi kanske ett väntat resultat. Men lika gärna, och högst troligt, en massa oväntade resultat också. Och I det så har vi också hur människor förhåller sig till varandra. Att olika människor vill olika saker och hur ska vi få dem att fungera i en bra grupp? Och Vi använder då Holistic Management som en del för att kunna ta beslut. Sådana här komplexa beslut. De är inte alltid rätt, men det är ett beslutsstöd att ta bättre beslut i alla fall. Och Vill du att jag ska prata mer om det i någon kommande film så skriv det i kommentarerna nere. Så länge så tar jag den här förbränningsmotorbilen och drar vidare. Jag säger hej hej från Sundult.